Tjena allihop och välkomna till en ny vlogg här på kanalen. Idag är det dagen AIK mot Hammarby. Jag, Milan och Tobias gick typ nyss. Vi hängde med varandra igår och de sovde över här hos mig. Och igår spelade vi FIFA-matchen, så ni kan se några foton om det. Och så trupperna och troligen startkälvor. Så nej, det finns någon på Hammarby faktiskt. De startkälvor som kom ut igår. Men nu är klockan, hur fan mycket? Jag tror den är typ 12:45 och matchen är klockan 3. Så häng med. Fiskpinnar och nudlar och köttbullar typ, och jag återkommer lite senare. Jag lyfte bucklan på senie. Jag tror fan det händer igen i november. Men ja, vi får se. Byterna jag vill ska ända, för Hammarby är in med Svensson, Khalili och Degerlund för AIK. Sarri tror Stefanelli och Yasin. Men om jag tror det händer är för AIK då Yasin, Stefanelli och Avdic. Jag tror inte Sarri tar swappa in. Och de tror det händer för Hammarby är Nieto Borges, Svensson och Khalili. Och då ska jag dra min tippning då. Jag tror att det slutar. Jag drar faktiskt två tippningar. Stora matchen drar man två då. Antingen 1-1 och då tror jag målen gör Nikola Djurdjic och Nabil Bahoui. Eller så tror jag det slutar 2-1 till AIK. Och då tror jag målet gör Nikola Djurdjic för Hammarby och Bahoui samt Milosevic för AIK. Största respekt till svenska domarkretsar, det är han som
Han fastnar på Kristoffer Olsson. Och Goitom letar skottläge. Kristoffer Olsson! Inte långt borta. En fin aktion, Kristoffer Olsson som släpper i bra läge. Bauer släpper bollen igenom. Och det är så nära 1-0 för AIK. Elionossi fick läget. Första halvlek 1-0, eller första halvlek ska vi ta lite matchprat. Halvleksprat. Första halvlek var okej. Alltså det var inga så heta målchanser. Jag tror den bästa hade väl Tarik Elionossi när han sköt och Johan Vilan räddade. Men alltså jag har inget mer att säga. Ni får se statistikbilden efter det här eller yes och med och jag återkommer när andra halvlek börjar. Vinna ligan krossa Bayern AIK. Vinna ligan krossa Bayern AIK. Vinna ligan krossa. Börjar andra halvleken. Kristoffer Olssons hörna. Hoppsan, Vilan har inte den där. Den räddas på mållinjen. Åh, tack och visst. En ängel. 30 000 är på plats i Tele2. Jag har lottat nummer i minut 85 till 86 ska det bli snabb video. I den 80:e minuten blir det straff till AIK. Det är någon som fäller Daniel Sundis. Jag vet inte, och vem är det som ska skjuta? Är det Sundgren eller Elionossi? Det är Sundgren för helvete. Kan han göra sitt första mål i år mot Hammarby? Saletos på bollen igenom mot Sundgren. Och vi har straff. Huvuddomare Andreas Ekberg tvekar inte. Daniel Sundgren blir upphakad. Tarik Elionossi. Han ställs mot Johan Vilan. Inga mål i matchen när Elionossi nu kan stega fram för att skjuta bollen. I mål! Tarik Elionossi på straff. Vi leder borta mot Hammarby. I den 73 minuten gjorde både AIK och Hammarby byte. Nu är vi i den 73. AIK tar ut Nabil Bahoui och tar in Anton Saletros. Hammarby tar ut någon, men de tar in lilla Neto Borges. AIK sitt andra byte ut med Daniel Sundgren och in med Ahmed Yassin. AIK gör också nu sitt tredje och sista byte ut med målskytten Tarik Elionossi och in med Danny Avdic. Och då gör också Hammarby sitt andra byte ut med Tankovic och in med Khalili. 4 minuter tilläggstid i den andra halvleken. AIK 4 minuter ifrån att slå Hammarby. Ja, och sista bytet till Hammarby görs också nu ut med Padiba och in med Svensson. Snart så är det dags igen. Och vi är AIK. Och alltid
göra en snabb video, men... Sorry för det, men ändå 1-0! Matchen är slut! Drömmar av guld! Drömmar av guld! Drömmar av guld! Ja, det är drömmen om året går! Drömmar av guld! Drömmar av guld! Drömmar av guld! Det är dags för matchprat, ja, allihopa. Hur mår matchen? Jag tyckte den var bra, vi spelade bättre, eller det var grejt att säga, de spelade ganska lika bra. Både AIK och Hammarby spelade bra och jag tror det på 2-1. Först tänkte jag ju säga 1-0, jag borde ha sagt det för helvete jävlar. Men ändå, det var bra, men jag tycker ändå vi var värdiga vinster för det är vi som är Stockholms bästa lag. Tills tabellen är slut så måste man ju kolla på förra årets tabell. Och då är vi Stockholms bästa lag. Miss Malmö är då Sveriges, men ja, det är en annan sak. Vi är bättre än dem också. Men ja, då återkommer jag alldeles strax med någonting, jag vet inte själv vad. Men jag tänkte avsluta den här vloggen faktiskt nu. Det kommer komma den där bilden nu, fast jag vill ändå avsluta. Tack för att ni har sett på den här videon. Vi ses i nästa, så ha det gött.